Du har programmerat flapperon. Det är så vi kan få göra i bild här. Den spinner väl inte? Jo, lite då. Sånt där. Nej. Tycker punkt är grej. Fartunga. Ja, det blir kallt, det är iskallt alltså. For him. Oh.
On we go. Ja, det må du gjøre. Hest litt til, så lurer vi bonden. Nei, hvis den forsvinner, altså... Yep.